Monemmaalle enkä pidä saada. Mun nääntä niillä saa jäljellä saada niitä. Mun riekään tjaktsajoodi tehtiin luontsis, koodis. Ja valitsan maanaiskuulla maats. Ja mun aikon täältä skuulla puolima internahte puolima pirraa muistelit. Ja mun teos Sveina tahtomuksin tämän tarokilli muistelima. Voi jäädä mä kuulle mohta lei. Jag skulle fortelle om den gång Masiskoleinternat brant. Jag gick där i 5:e klass och jag vill huska det var mitt på vintern. Och vi hade en lärarinne där som bodde på internat. Hon hade lägenhet i andra etagen. Och hon var väldigt glad i barn. Hon låt oss alltid vara hos sig om eftermiddagen. Vi var ofta där. Men den kvällen där så hade hon sin egen klass på besök. Hon var klassförståndare för en klass som gick i 6:e klass och de hade fest där. Laga mat och styrt där. Jag tror det var någon som hade klämt i en kokeplata som stod lika vid väggen på köket. Och som jag vill huska så började det brannalarmen att gå om natt, mitt på natten. Och vi blev väckt upp i bara nattkjole och bara fötter och jagade ut på hallen. Det var en sån steinhall som var mitt mellan skolan och internat. Och alla ungarna blev jagade och så kom Inkri Övergård som var husmor där. Hon prövade att tälla oss. Men vi var ju många och vanskligt att tala på oss. Och en av de här guttan, han gick på Framhaldsskolan. Han gick ner i källaren och tog på sig skalla och bällinger och skalla och klädde sig skickligt på. Och Inkri bröd och få han väck därifrån. Till slut kom han där upp. Och vi stod nog i den hallen där och vi såg att det brände kraftigt. Så måtte vi springa barbent till närmaste lärarbolig. Som där var den var det närmaste som låg internat. Och den branden blev ju mer och mer kraftig. Och då måtte vi springa vidare till Tryggve, där går Tryggve Guttormsen har hus. Det var också en lärarbolig där. Med bara ben. Och det var snö och kallt. Och vi sprang nog dit till en av de där lägenheterna och de öppnade dörrar för oss och vi kom oss in. Men vi var ju så många unga, det var ju inte plats till oss överallt. Så alla lägenheterna blev fyllt upp med ungar. Bara nakna ungar med bara nattkjolen på sig. Ja, så var vi där till morgon. Vi fick nog inte se den branden, men vi såg att det lyste där väldigt. Och brandbilen det tog ju tid för den kom. Och internatet brann ju till grunden. Dagen efterpå, vi var ju sultna ungar och skulle ha både mat och kläder. Den första turen gick till Nils Mattis tur i manufaktur som var i Hirsalahaka. Och där fick vi nog läster och någon en del kläder, men det var inte nog. Det manglade kläder. Så där måtte vi ner till Alta. Där kom bussen och hämtade oss. Och vi körde ner till Bjarne Johansen, det var en manufaktur det oss. Där blev vi klädd på skickligt, alla fick kläder. Så var det mat. Vi var ju framdeles sultna. Vi hade ju fått mat på hela dagen. Och det var kväll. Så fick vi komma in på hotell och där fick vi middag och mat och allt.
Och så var det tillbaka till Masi. Men var skulle vi övernatta? För dagen efterpå skulle vi resa hem alla som en. Med snowmobil. När vi fick någon lund, jag tror jag sov i badkaret hos på en av de lärarboliga. Jag tror det var jag och en till, men jag husker inte vem det var. Vi sov i badkaret. Och så dagen efter så kom snowmobilen och då var det i den och hem. Vi kom nog hem med snowmobilen, det husker jag. För när jag kom hem så var inte mamma och pappa där. De hade tagit en liten slaktflock till Kautokeino. Men jag hade ju storasyster, hon var ju där. Där var det ju grejt. Och bror. Vi kom nog hem med snowmobilen och vi fick 2 veckors extra ferie. Och jag var väldigt glad för det. Det var dejligt att komma hem och vara hem. Men så kom beskeden att vi skulle tillbaka till skolan igen. Till Masi. Och vi kom hem till Brackelivet där. Alla måtte gå i skolebracka på skolan och det blev ju ganska fullt där. Men det gick det också. Men så var det så att vi blev placerade på olika städer och bo. Vi måste ju ha ett bostad också och det blev där i Masi. Och jag blev placerad på psykstuga med syster Margit som chef där. Och det var visst fler unga. Jag tror vi var många unga där som blev placerade dit. Jag tror vi var 10 stycken som blev placerade på psykstuga. Men vi var ju vant till att vara där nere vid butiken. Så det var många gånger vi bara spacerade nedover och där fick vi käft. För vi hade gått till Resaluokka. Det var för långt. Och först brukade vi ju hajka med bröjtebilen. Så fick bröjtebilchauffören besked om att han inte skulle ta oss med till Resaluokka. Och då måste vi gå. Men vi kom ju till det Brackelivet där och vi såg ju på den skolan att den var bränt. Vi var nästan klara för oss. Vi trodde ju att vi slapp att gå på skolan, men det gjorde vi ju inte. Så där, jag gick nog det år och 1 år till där i Masi. Så skulle jag börja på ungdomsskolan här i Kautokeino och det blev ju helt annat liv. Det var väldigt fint att bo på internat här i Kautokeino. Och jag trivdes faktiskt här i Kautokeino. Det visste jag inte någonting då. Täällä vähän palttunas muistelus. Täällä on aika mullekin mennä. Ja mua ajaa peräsnillä se jäämään määts. Ja mille joulus tohko. Ähtsien ja mun ja mihkan nillas ja määrät. Ja millä tapan juuri voimme vantarta. Millä veikko huikarraasi veikkoleemme. Maasmanna lägän, mutta lää huikarraasi veikkoleemme. Det påskane länkata manjamus herkis. Ja sielki itti juurihtiusia. En ima jää herkki hälken uskohtje pelli. Issorassa ja nu kehtje manjas ja nu skohtje pelli. Jän ilohka ja räähtis kuulak tontien. Ähti lohka mukalin kuulla. Näkä lälki kullatan. Ja tällä mucha meistä jouka on tällä veikkolettin. Tähti sentestä lohkana piiru puolella kaapoi mun kuulaan puoropu mionle. Tällä liekku rääkä inulla killeiska mi maana väl liikere manjumus na mesta na kiehtä herkilida ja det är min räk.
Ja minä ei kuulla, että täällä ilhaalla. Eikä hoidnokal miski, mutta näkällä nuu lahka, se on rohelt lahka. Mikä lähti just tiivuusti lenkkä ja nuolla kaalakali suona ja kolma juonmaja näin manjalaga ja juolastien päälle kaskatan suona. Ja tämä mi vulkim, herkihkäl jo alkein nupallahi nuliska leiska. Mi vulkim taseer ja mi vuim teikal kun mi on juuta joka rasti te paatsi johkan joka tuhkai. Juo vureaka puhta ja joina kun mu paro kuukan nuo hillee vast sien. Iäle makkeille. Joo mili kirjapani joina kalimiski mutta ahkal ku juopumin. Mutta eikä paatsien joka tuhkai mikä mä näin suu. Tas mitään, mikä tämä näin maatsi. Tänään ja tänään auttaa them. Ja juuri tahkaliven nuornikista auttaa them ja puhumaan näin puudesta toppekal. Ja kun me jorkkihimme. Ja mun innäkkäl manjil kullaankal tämän paihkispalttona. Sami lähkä laavostallan jourun. Koadastallan tjauhtsittin juudevuomassa. Mun kalin kullan maita. Mun laavihkan lohta koko missi kääreti luntsis. Mä toppelin jäkkär mi huiskaa ja palttonas. Mun en tiedäkään tampirräs.